Hej! Det här är en uppgift där du får öva dig att beräkna andelen av ett tal. Det vill säga lyssna först på uppgiften och sen ska du beteckna och beräkna med bråk. Du bör använda dig av bråk. Här kommer uppgiften. Jag ska laga plättsmet och jag ville laga spenatplättar. Och till det använder jag mig av två påsar med spenatbitar i. Och i varje påse så fanns det 15 spenatbitar. Vi är fem personer i familjen, så jag ska laga smet åt alla fem. Men en av oss så har allergier, så till henne så måste jag laga en egen plättsmet. Och för att det ska bli rättvist, hur många sådana spenatbitar ska jag lägga i den här allergiplättsmeten för att vi ska få lika stor andel. Det vill säga hur många spenatbitar ska jag lägga i allergiplättsmeten. Beräkna det här med hjälp av bråk.